Hej allihop, hoppas eran fredag är okej. Jag funderar på det här med främlingsfientlighet och högerextrema sidor etc. etc. Och det jag kommer fram till, allting som klassas som högerextremt idag, det är de som säger som det är. Ta till exempel kriminella och framförallt då grovt kriminella. Där det är bevisat att majoriteten av förövarna har utländsk bakgrund eller invandrarbakgrund. Är det då rasistiskt att tycka illa om dessa kriminella enbart för att de är invandrare? Är det inte okej att tycka illa om de brottslingarna bara för att de är invandrare? Blir det på något sätt ursäktat? Att man ursäktar dåligt beteende på grund av att människor har invandrarbakgrund. Är inte det rasism? Att bara på grund av att man inte är vit så är det okej att bete sig illa för att man... Det är liksom... Ni förstår vad jag menar. Jag trodde inte det var rasism att kritisera kriminella, våldtäktsmän och mördare. Jag bryr mig liksom inte om vad de har för hudfärg. Bryter man mot lagen så bryter man mot lagen. Då ska man i fängelse enligt mig eller grävas ner. Men det kan ju omöjligt vara högerextremt och rasism att kritisera just kriminella bara för att de är just invandrare. Någonting måste ju vara lite fel i resonemanget där. Vad tycker ni? Ha det gott. Hej.